Tina Zetterling heter jag och är verksamhetschef och vd på barnmorskegruppen Öresund. Och vi har mottagningar här i Trelleborg men också i Vellinge och Malmö. Och jag har kunnat prata med flera olika politiker här idag om hur det är att driva ett vårdföretag och hur man känner inför den debatten som är idag med vinster i välfärden och den misstänksamhet det finns där man blir rätt så besviken och ledsen som företagare när man jobbar och vill utveckla för medborgarnas bästa. Jag har också pratat en del om den kontakten man har med kommunen och vad de erbjuder och hur de inbjuder eller inte inbjuder oss företagare till att vara en del av kommunens utveckling. Jag ser ju att vi är jätteviktiga som kontakter ut i verkligheten och kunna berätta hur det är att driva företag och vad som behövs och vilka utvecklingsmöjligheter man ser. Så det är ju självklart att vi ska finnas med och det är någonting faktiskt jag har saknat i Trelleborg men har fått en liten vink om att det kanske ska bli bättre här i framtiden.